Ja, då står vi här med Peter Fredriksson, tränare i Lobby. Äntligen är försäsongen slut. Vad säger du om genrepet mot Axberg? Ja, riktigt bra faktiskt. Spelar mycket på ett och två tillslag och mycket rörelse. Så. Och kul att vi kunde vinna andra halvlek med 3-0 också mot ett så starkt lag. Så. Det kändes bra. Du fick ut det du ville i matchen? Ja, det tycker jag nog. Mm. Lite si och så i första halvlek, men andra halvlek är riktigt bra. Ja. Träningar i veckan, två stycken har vi haft inför premiären. Hur har det sett ut i veckan? Ja, tyvärr så har vi inte kunnat vara på plan utan fått hålla till bakom. Så det har ju stört lite, men det har varit mycket folk på träningarna så det känns bra ändå. Hur ser truppen ut inför lördagens match? Har vi några frånvaro, skador? Nej, det är nog det bästa laget vi kan mönstra som är just nu. Så det känns bra. Känslan, vi möter ett Åbackarna som storstilat sprang hem division 6 förra året. Vad är känslan inför matchen? Nej, jag tror det kommer att bli tufft. Alltså. Det är en nykomlingslag och de är ett ungt lag. Den äldsta är på 21, tror jag, 21 år. Så, nej, vi får verkligen bekänna färg direkt nu i premiären. Så. Vad säger du? Vågar du tippa ett slutresultat? Ja, vi vinner ju, det tror jag nog. Men 3-0. Då får jag lycka till på lördag. Tack så mycket. Tackar.